I veckans avsnitt av Sparpodden. De svenska spararna har en tendens att ta oproportionerligt mycket aktierisk. Då börjar vi nå en gråzon rådgivning och där vill vi ju inte hamna. Man ska egentligen ha indexfonderna som, som bas och sen använda ETF-erna för att ändra sin tillgångsallokering. Då får man en supereffektiv förvaltning. Han är en rutinerad pjäs i finansbranschen, ordförande på Nordnet och han är här för att svara på de mest brinnande frågorna ni småsparare har. Jag säger varmt välkommen, Tom Dinkelspiel. Tack, Ara. Välkommen tillbaka, ska sägas. Men inte till podden när jag kör, men du har varit här med Alexander i alla fall. Just det, det stämmer. Och du är eh, ordförande för Öman-koncernen. Det stämmer. Det innebär att du också nu är ordförande för dels Ömanfonder, men också hos oss på Nordnet. Nej, jag är inte ordförande i Ömanfonder. och jag sitter inte ens i styrelsen för Ömanfonder. Nej. För att jag sitter som ordförande i Nordnet och för att det inte ska uppstå någon intressekonflikt så är jag faktiskt inte ens representerad i Öhman styrelse. Se där! Ja. Se där det så jag är, är... ordförande i Öhman, det stämmer. Exakt. Men ordförande i Öman är Johan Malm som är vd på Öman. Okej, okay, okej. Okay. så koncernen, men inte Ömanfonder, Fonder, Correct. men Nordnet jag Jajamensan. Kanon. Så long story short så är ju ni i Öman-koncernen uh, största ägare i Nordnet. Just det. Vilket gör att jag antar att ni har en... Nöjda och stolta och största ägare. Nöjda, stolta och största. Uh, och ni har ju haft det här innehavet länge, Nordnet. Vi grundade nu. Exakt, ja. Ja. Att det. Exakt, Så det har ju varit en lång resa. Absolut. Uh, och det har ju folk säkert koll på, att Nordnet har funnits länge. Men det var ju en period när ni bestämde er för att ni skulle avlista Nordnet. Just det. Och sen så har den kommit tillbaka till börsen. Och Då är jag nyfiken, eh, vad var tanken med det? Och har det blivit så som ni hoppades på, nu med fast i hand? Ja, men det har det. Alltså, vad, vad som hände var ju att vi låg, om man ska vara helt ärlig, hopplöst efter. Eh, och och vi, vi, vi missade ett antal olika tåg och vi hade liksom fel fel bemanning för att klara av det som vi borde ha gjort. Och, och då kände jag, för då liksom var det dags för mig att, att axla större roller med Nordnet, då kände jag att vi kommer inte klara det här i noterad miljö om vi ska liksom på riktigt så, satsa mycket pengar på att göra en, en, en helt ny som restart på bolaget. Då gick jag och pratade med Christian Frick på Nordic Capital och berättade vad, hur jag såg på världen och hur jag såg på Nordnet och då sa, vi, då sa han okej, okay, men det ska vi ju nog kunna göra tillsammans men i privat miljö. Och precis det gjorde vi. Och leveransen tycker jag visar sig i appen, visar sig på webben, i produktsortiment, i den hastighet vi nu kan lansera nya produkter, nya releaser och, och fokus på firman. Och nu gjordes det. Ni gjorde satsningar som och ni har sett, ni låg hopplöst efter. Jag antar att det var på it-sidan? Det var på it-sidan och det var inte bara liksom det man ser, för det är UX är ju en sak, utan det var ju även liksom bakom kulisserna. Jag ska inte kalla det för en indisk bankomat, men det var alldeles för mycket manuella processer och det ökar den operativa risken. Och så att det, var liksom, det var inte bara fronten utan även backen som behövde göras någonting åt helt enkelt. Och har vi gjort någonting åt det? <laughs> ja, men det ja, det har vi absolut. På. Så du är nöjd med liksom utfallet? Jag är nöjd med utfallet eh, hittills, men det är ju ett arbete i, i, liksom, i ständig rörelse, så det handlar ju om att stå på tå, fortsätta jobba, ha fokus och, och fortsätta slita varje dag för att se till att man liksom verkligen fortsätter driva utvecklingen framåt. Vi är ju inte färdiga. Och när jag pratar med Lars-Åke, som är vår vd, så säger han att vi kommer aldrig bli klara, utan det handlar hela tiden om att stå på tå, lansera nya produkter, nya tjänster. Vad kan vi göra bättre? Och jag tycker, det var ett driv som vi inte hade i firman, men som vi har idag. Att, att organisationen, allihopa, är såhär, okej okay, det här gör vi idag, men hur gör vi det lite bättre? Hur förfinar vi det här? Hur gör vi det lättare för kunderna att förstå? Hur gör vi analysverktygen lättare att hitta? Och så vidare. Och, så vidare. och när du säger det så... Du, du pekar på att det har blivit lite mer en kultur av långsiktigt tänk, att man tänker bli bättre för varje dag och att det är någonstans i längden kommer att generera en större skillnad. Var det någonting du tycker att man har gjort för att få det här kulturskiftet? Eller? Ja, men det, är, det är ju ingenting som man kan göra över en natt, utan att, att, liksom, att, att skruva en kultur, det är ju det är ett extremt långsiktigt arbete och jag, jag är beskälad av tanken att nöjda medarbetare skapar nöjda kunder. Eh, och då börjar det på toppen. Man måste ha en, en chef som är liksom orienterad eh, åt att eh, liksom, vårda, ta hand om personalen, skapa rätt förutsättningar för personalen att göra det de blir ombedda att göra. Jag tror Det finns inget mer frustrerande än att jobba på en arbetsplats där du får en målfunktion, men du förstår inte ens hur du ska kunna uppfylla den, för du får inte rätt verktyg. Och så var det lite grann hos oss tidigare. Och så är det absolut inte. Lars-Åke och, och hans gäng är fantastiska på att så, så, skapa rätt förutsättningar för medarbetarna. Annars hade inte du suttit där. Nej, nej, det är helt sant faktiskt. Jag, jag valde ju Nordnet av många anledningar, men framförallt att jag uppskattade ärligheten när han pratade om att ja, men Nordnet har legat efter tidigare och nu kommer vi tillbaka. För vad jag var rädd för, det var att man skulle sagt att det har varit fantastiska hela tiden, Ara. Det är bara ett mysterium att vi halkade efter där och så. Men jag uppskattar uppriktigheten och verklighetsförankringen. Och det var faktiskt en positiv grej med mig från mina arbetsintervjuer. Ja, vad roligt att höra. Nej, men vi har verkligen inte sminkat krisen, utan vi har verkligen skruvat om det från början. Men det gör ju att vi inte heller är klara. Vi har väl massor kvar att göra. Så, så är det ju. Och så är det ju att driva företag och framförallt allt eh, techföretag. Ja, för det här är ju lite grann eh, Fintech får man väl ändå kalla det för? Ja, lite större fintech men absolut. Lite större fintech ja. och det innebär ju att eh, men vi, vi, vi blickar ju framåt, vi blickar ju vad kan bli bättre och så. Och då är jag nyfiken, för din ägarbild eh, som du har, hur aktiv är du på att försöka hänga med trenderna och hur aktiv är du på att komma med idéer för vad du tror är bäst väg för Nej, men jag, jag har ju en, en väldigt eh, intensiv och livlig dialog med Lars-Åke, men även med, med andra medlemmar i ledningsgruppen. Så att absolut det, utan att det för den skulle gå ner och skruvar i detaljer. Alltså, jag ger mig inte på operativa frågor, för det blir bara fel. Men, men jag har ett starkt engagemang och tycker att jag kan och förstår affären hyfsat väl. Sen är jag rätt techintresserad själv. Framförallt har jag min äldste son som är liksom sjukt technördig. Uh, och det, det, det är väldigt bra att ha, han är 23 och precis tagit examen, uh, så att han, om inte annat, techfostrar tech mig. Uh. Vi hade ju innan intervjun började hade vi en diskussion om att du, Formel 1. Och du sa att du har en son som är intresserad av Formel 1. Är det samma techintresserade? Ja, absolut. Min, min dotter eh, pluggar film i London, så hon har liksom ett helt annat intresse. Och min yngste son, han gör militärtjänsten. Och när man är militärtjänst, då är man rätt fokad på det. Så att, eh, han är sjukt fokad på det just nu. Se där, se där. Eh... Och då, det som händer är ju att vi har en, äh, en ganska dynamisk äh, värld kring äh, nätmäklare. Det tycker jag är en av de roligaste bitarna här. Dels att man har folk som är inne på sociala medier och sprider material och utbildning och så vidare. Som det här är faktiskt. Exakt. As we speak, äh, gör vi det? Men äh, sen blir jag ju nyfiken på, äh, vi har ju fått frågor från tittarna som äh, har kommit till dig. Och en fråga jag tyckte var jätteintressant att äh, ta med dig. Det var om nya marknader och då var frågan så här enkel. Status på att erbjuda fler marknader, det vill säga fler länder att investera i från IN-ordet. Det. Det. Eh, det är ju intressant. Vi pratade lite om det innan. Eh, vi, erbjuder, vi lanserade ju UK här för ett tag sen eh, och det tar ett tag innan kunder eh, lär sig att, att det utbudet finns och lär sig liksom vilka bolag kan man titta på där och vad och, och, och handlar de bolagen. Och, det där måste liksom lite grann sjunka in. Det får liksom inte bli en utbudschock heller. Men vi fortsätter ju att titta på, på, på stora marknader i Europa. Nu erbjuder vi Tyskland och England. Det känns väl inte som en helt galen gissning att Frankrike kanske står näst på tur. Men som sagt, det behöver sjunka in lite grann och vi måste, liksom, förutom att bygga kopplingarna och få det på plats, så handlar det om att skriva avtal på marknadsdata och köpa in sånt. Så det är, ju, det är massor med processer som ska på plats. Och kunderna måste också lära sig att nu, nu är det här på gång. Så att jag tror, liksom, vi har väl mer att göra att informera kunderna att UK finns. Där en, det, kan, det är ju en del av ditt jobb. Kanske mitt också. Men, men, och sen kommer vi nog att lägga på marknad efter marknad så småningom. Jag skulle gissa att Frankrike blir näst. Men, men jag vet egentligen inte vilken som är näst på tur. Men fler kommer. Personligen vill jag ha Spanien i och med att jag har, min fru har bott 30 år i Spanien. Jaha, du vill ha Spanien? Ja, jag vill ha Spanien. Nej, min, min favorit är ju Portugal, ja. men där har jag faktiskt inte... Då är vi nära varandra. Ja, exakt, det är vi faktiskt. Det är faktiskt. Jag har inte fuskat, men jag har telefonordrat. Och så. Jag tyckte faktiskt inte, alltså, har man stor size, någorlunda stor size, så var det inte så farligt med, jag tror det var 99 kronor i kortage jag betalade. Er är... generationen är ju brutalt bortskämd med ja, billigt vi... Men det är så, det blir ju så när man... Ja, så här, vi har ju kommit igång en paket som är... Um, jag tror det är gratis på Stockholmsbörsen upp till en viss grej. Men sen så... mini är ju en krona. Man börjar ifrån... Och när man börjar vänja sig vid de siffrorna, det blir 99 ganska högt. Just det. Men uh, sen har jag... Nu är jag ganska långt in i kemin, så att det blir ju större size. Det blir ju ändå en hel del kortage om jag ska köpa större poster. Så att, ja. när jag jobbade som mäklare tog vi 0,65. Sedan när var det? Det var 96 till... Ja, och därifrån. Några år. Men, ja, så att jag är mest Portugal. Så Portugal, Spanien. Ja. Däremot, våra tittare, när de skrev den här frågan så var det många som diskuterade Polen faktiskt. Sådär. Ja. Det är ju ett spännande land, en intressant ekonomi, växer mycket. Vad har du på Polen? Finns det några polska bolag du har koll på? <gör> nej, det, det ska jag inte säga. Jag har en, en, en väldigt nära vän som eh, har expanderat sin business till Polen. Det är kul att höra om hans ventures där nere. Eh, eh, Rickard Bergfors som har Max hamburgare. Jaha, han, vad gör han i Polen? Hamburgerrestauranger. Nej, nej, finns Max i Polen? Max finns i Polen. Det var en överraskning för mig. Ja. Det är kul. Ja. Det, det känns annars som en sån väldigt svensk liksom, grej. Som... Ja, men Max finns i Danmark, och Norge och Polen. Det har jag tänkt på. Men eh, Det leder mig faktiskt in på nästa fråga. Du pratade om Danmark, Norge, Finland. Ja. Så, eh, jag vet, här på Norden så pratar vi om att eh, svenskarna är väldigt hemmakära medan de, våra kunder utanför Sverige, som Danmark, Norge och Finland är betydligt mer benägna att köpa utländska bolag. Ja. Eh, varför tror du vi i Sverige är så hemmakära? Ja, men dels, dels kommer vi från en stängd tradition. Alltså, finansmarknaden i Sverige var, var ju stängd. Vi hade ju bundna och fria aktier eh, förr i världen. Där, där man bara fick, eh, det var bara svenskar som fick handla de bundna aktierna. De fria fick köpas av utlänningar också. Så det var ju, du hade ju A, och B, och fria och bundna, så att du hade ju fyra aktieslag som du kunde arbitrera mellan. Så det, vi har en lång tradition av det och sen har vi också en lång tradition av stora industriföretag industri, men även liksom, eh, household names, Volvo och så vidare. Så att det har, vi har liksom blivit fostrade en lång tid att investera i vår hemmamiljö. Och det gör väl att vi ser att svenska kunder handlar i Sverige och USA till viss del Medan eh, Norge som är en handelsnation och Danmark som också är en, liksom, en, en liksom, sjöfartsnation och, och, och Danmark som är en handelsnation. De är liksom vana vid den internationella utblicken på ett helt, helt annat sätt och därför tittar på bolag utomlands. Så Jag tror, jag tror att svenskarna missar mycket på att inte titta på bolag i, i England och Tyskland och andra ställen. Så tolkar du rätt att det, det är till en nackdel om man bara blickar här hemma, tycker du? Det måste jag säga att jag tycker. Eh, det är inte säkert att det liksom den mest prisvärda banken eller pris, mest prisvärda matföretaget finns, finns i Sverige. Det kanske finns någon annanstans. Så att, eh, jag tror att man gör en... Om det är en sektor man är road av så tror jag man gör sig själv en tjänst om man också tittar utanför landet. Och då är jag nyfiken på om du själv gör det. Om du, när du letar efter aktier och så, är det så att du... du sa, nu sa du att du har en fru som har bott i Spanien i 30 år. Ja. Men eh, hur mycket blickar du? i Europa och övriga världen? Ja, men bara av den anledningen så var jag tvungen att köpa lite aktier i, i ett hotellföretag som heter Melia, jag var tvungen att köpa lite aktier i Banco Santander, bara för sakens skull. Ja. <laughs> men för mig är det så krångligt, för jag har ju mina depåer här och vi erbjuder inte Spanien. Eh, <hör> men... men och sen är ju liksom, min portfölj är ju Nordnet och sen är det nästan ingenting annat, höll jag på att säga. Eh, så att jag, jag, blickar, jag borde blicka mer utåt än vad jag gör. Jag beter mig ungefär som alla andra svenskar. Jag har mest innehav i Sverige och lite amerikanska aktier. Det låter som liksom du borde lyssna på ditt eget tips då. Att ja, absolut. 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 Sen är inte jag superaktiv på aktiemarknaden. ska jag säga, utan jag har, Mitt fria sparande har jag mest i fonder. Sen har, det här har diskuterats av många gäster. Här, I och med att vi har en sån svag svensk krona kombination med att svenska börsen har gått sämre än säg, den amerikanska börsen så har, så har det blivit väldigt billigt i år just på den svenska börsen. Är det. är det någonting du har någon, någon tanke kring, att vi i Sverige har blivit så billiga? Speciellt om du hade haft en lön i USA och haft pengar i amerikanska dollar, då hade ju det varit rea på rea i Stockholm. Ja, jag, med att jag spenderar en hel del tid i Spanien, så, så tror mig, jag, jag känner av att joron kostar 11 kronor. <laughs> jag har min lön i svenska kronor. Men, men det gör ju att det finns massor med opportunities i, i, på svenska börsen just nu. Tveklöst. Så man ska ju inte, inte gå ut och investera utomlands bara för sakens skull. Men man, ska, man kan benchmarka åtminstone, så man har koll på det. Vi har ju fått en hel del tittarfrågor, så att jag, jag bara köttar på med lite. Jag frågar ja, om det är okej okay med dig. Gör det, gör det. Då har vi en fråga som har dykt upp ganska mycket. Okay. Så du får ju bolla den här. Ränta på ISK, alltså att få ränta på sin ISK när man har lösa pengar där? tycker jag inte man ska ha, alltså lösa pengar på sin ISK. Utan man, man kan ha en liten slant för att vara beredd att handla, men, men generellt ska man inte ha cash på ISK, för det, det blir ju schablonskatt på det. Så att har man för mycket kontanter på ISK så ska man flytta ut det. Och vi har ju ett sparkonto på Nordnet, så då kan man flytta ut det till sparkontot och sen när det är dags att handla igen så kan man flytta tillbaka det. Och, och, eh, liksom, små belopp, fint, men, men stora belopp ska man inte ha på ISK. Så därför ska man, man skapa fel incitament till kunderna, tycker jag. Så att det, det kommer inte bli en ränta på ISK just nu i alla fall? Det är en operativ fråga, så det, ja. det, det, det vet jag inte. Men om du frågar vad jag tycker så, så har du svaret. Eh, men på den logiken, är det inte dumt att då ha räntefonder på en ISK? För det är också en lågavkastande Jo, men det, och det ska man inte ha. alltså, har man ha. Förlov... För lågavkastande produkter, ska, då är det mycket, mycket bättre att ha det på en aktiefondsdepå. Eh, så det liksom, på det sättet, om man vill optimera, så ska man inte köpa lågavkastande produkter på en ISK. Okej, okay. så helt enkelt, räntefonder, sparränta och sånt där, det ska man ha på andra konton för lånskatten kommer att checka upp av den avkastning man eventuellt kan få. Ja, men då får du ju negativ avkastning, det vill du ju inte ha. <laughs> eh, Okej. Okay. Men då har investeraren skickat en fråga som är... Har ni utrett att bli mer fullsortimentbank Och då vill han, menar han att bli lite som... Har de lösningarna gammalbankerna också? Har? Ja. Alltså, vi är ju en, en, en bank för sparande och har ju fokat på det under... under ja, sen de... Det är nästan 30 år vi har funnits. Och jag tror att det finns otroligt mycket kvar att göra på sparandeområdet, så det är superviktigt att vi fortsätter på att fokusera på att ge våra kunder de bästa verktygen för att spara. så att Den här frågan ploppar upp lite höger och vänster ibland, men jag tror att, att, att det är viktigt för oss att fortsätta liksom foka på sparandemarknaden och, och bli bäst på att erbjuda bra sparande produkter. Så jag tror att det svarar på frågan. Men det är inte någon vision du har att man kommer ha ett bankkort på Nordnet om 20 år? Vi hade ju ett kort en gång i tiden. Eh, och så kom vår dåvarande vd in, då var det rätt ny i styrelsen, så sa att ja, vi kommer lägga ner kortprodukten och nu har jag informerat 90 procent av alla kunder som använder vår kortprodukt att vi kommer göra det. Men det var bara vi i styrelsen som använde det. Det finns så himla många bra kortprodukter där ute så jag vet inte riktigt. Alltså, om vi ska lansera en kortprodukt eller en, ett lönekonto så måste vi fråga oss vad fyller det här för kundnytta? Och just nu är det lite svårt att se att, vad det skulle kosta oss i utveckling kontra den kundnytta vi kan tillföra. I don't know. Men jag ska faktiskt ändå lägga in att jag vet många av mina vänner som tycker att det är jobbigt att ha sina pengar på sin egen bank och flytta till Nordnet och hålla på med den biten. Därför har ju, vet jag att några har börjat ha en buffert på sparkontot för att liksom, ja, nappa där. Vi har ju ett sparkonto som är ja. ett nytt koncept där. Men kan inte du se någon nytta att man jo, samlar jag, allting på jag, ett ställe? Jo, jag kan se en, en viss nytta, men i relation till vad det skulle kosta oss i utveckling. Kontra, alltså, det blir alltid en alternativkostnad. Mm. Så att om man tar, då kanske inte vi kan bygga, releasa appen lika ofta och göra, göra det ännu bättre eller vi kanske inte kan lansera livräntor i Danmark eller vi kanske inte kan lansera som vi pratade om tidigare en ny marknad eh, utan istället sitter vi och filar på ett, ett betalkonto. Jag, jag tror faktiskt att marginalnyttan blir väldigt mycket bättre för våra kunder om vi fortsätter att spetsa oss på att bli ännu bättre på aktiehandel och, och fondhandel och sparande produkter. Helt enkelt, det handlar om att du, har, du vill att vi ska fokusera på andra grejer först och främst innan man kommer ner till den biten. Ja, men därför att liksom, allt handlar om fokus och begränsade resurser. Vi, det är inte så att det saknas goda idéer i det här huset. Vi jobbar massor med bra och smarta människor. Jag tror Det finns, det finns en önskelista på jag vet inte, 400 produkter eller tjänster som vi skulle kunna lansera. Eh, men, men det handlar ju om, om liksom bandbredd och hur mycket kan man göra samtidigt och, och, och så vidare. Och våra stackars ingenjörer måste ju också vara... <laughs> de kan ju inte jobba dygnet runt heller. Utan det handlar om... om, om, om begränsade resurser parat med en, en gigantiskt snabb regelverksutveckling eh, där, där vi måste anpassa oss till nya regelverk och, och då måste anpassa tjänsterna till nya regelverk. Så att, därutöver finns inte så mycket mer, så att jag tror att det är superviktigt att hålla fokus helt enkelt. Så att det, det lär dröja väldigt länge innan vi är en, en fullsortimentsbank. Och om vi går tillbaka till det du faktiskt gör här och nu så inom finans så är det så att eh, det finns ju många uppstickare, eh, speciellt i Sverige. Det kommer liksom Saver-funder, Levler etc, etc. Hur tycker du att... Eh, hur ska Nordnet fortsätta vara en stor nätmäklare? Och snarare tvärtom, hur ska Nordnet bli den största nätmäklaren i Sverige och beta av? Ja, men, man måste gå tillbaka till vilket kundbehov vi fyller, eh, tror jag. Det måste vara relevant för kunden. Eh, och är vi relevant för kunden, då fortsätter vi växa. Så det handlar hela tiden om att, att, så att säga, fortsätta att skapa tjänster och produkter som ökar. i slutändan ökar avkastningen för kunden. Eh, och, och där upplever väl jag att vi ligger liksom i, i toppklass nu, eh, men ingenting som inte kan bli bättre. Eh, det finns massor kvar att göra. Eh, men, men det handlar... Och, Väldigt många av de utmanare som kommer är väldigt begränsade. Den en fonddistribution eller en ETF distribution eller kanske några enklare aktiehandel. Jag tror att liksom, att spara pengar i en rätt komplex eh, miljö att göra det i. Så handlar det om att skapa enkla tjänster, men där hela utbudet finns. Och vi, vi är en, liksom, en full bank eh, och det tror jag är melodin framöver faktiskt. Och på det, du nämnde ETFer, mm. och då är jag nyfiken för vi har nästan 1600 ETFer. Jag sista kollade var det 1599, men eh, jag kan trisla till med eh, siffrorna. Det där kan du bättre än jag. Ja, men det är många ETFer, ja, ska sägas. Och i USA är ETFer hur stort som helst. Där har det verkligen slagit kraft. Och då blir det ju så här, tror du att det kommer också vara samma trend vi kommer se här i Europa och kanske framförallt Sverige, att ETFer växer? Ja, men Det gör det nog. Eh, sen, sen tror jag man liksom gör misstaget att tro att ETF-sparande alltid är bättre och billigare än till exempel indexfonder. För det är väl de två liksom produkterna man egentligen ska jämföra. Eh, och, och så är det ju om man ska använda... Men man ska egentligen ha indexfonderna som, som bas och sen använda ETF-erna för att ändra sin tillgångsallokering. Då får man en supereffektiv förvaltning om man bara vill förvalta utifrån tillgångsklass. Eh, det är inte alla som vill det. Eh, Nej, men, utöver, utöver index så har du ju... Här, det är ju lite, lite av en uh, trix med index men uh, det finns ju många etf som har ett väldigt smalt index som de följer. Absolut. Uh, och Det gör ju att de, uh, de är inte är aktivt förvaltade men de sticker ut från index på ett uh, annat sätt. och så. Och där ser vi väldigt många som kommer in, speciellt på Nordnets plattform. Uh, tror du det blir en utmanare för uh, fonder generellt sett som... Nej, men jag, jag ser det som ett till, till del självklart, ja. men, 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 men framförallt är det ett komplement till fonder. Eh, så att Ska man bygga en portfölj så är jag tillbaka vid att, liksom, jag tror att bottenplattan ska vara billiga indexfonder och sen kan man lägga på, krydda med, med etf och använda dem som tillgång. Sen, sen kan du få exponering mot saker som du inte kan få exponering på andra ställen med etf som, eh, Krypto, guld, råvaror, den typen av exponering och vill ha det också i din portföljkomposition så är det utmärkt. Sen är det ju väldigt få privatsparare som liksom portföljsparar <laughs> generellt, utan det är ju liksom mer professionella förvaltare som gör det. Men borde inte fler privatsparare göra det? För att... Absolut, absolut. Alltså, jag skulle säga att snittspararen har nog alldeles för hög specifik aktierisk hos oss, egentligen. Man är dåligt diversifierad. Dåligt diversifierad, tänker du då att man har för mycket i en bransch eller tänker du att man har allt i aktier i Sverige? Eller hur tänker du då? Men jag tänker, som jag pratade med någon som, ja, min portfölj består av bick och Sinch och så vidare. Man bara, herregud, det är liksom bara tillväxtaktier. Det känns sådär om det där ska trygga din ålderdom eller om du sparar till att, liksom, grundplåt till ett hus eller en våning. Den svenska spararna har en tendens att ta oproportionerligt mycket aktierisk. Eh. Och då kan man ju skydda sig någorlunda med ETFer och annat. Till exempel, eller, eller stoppa in räntefonder, eller, eller varför inte köpa bonds själv direkt. Och när vi pratar om just ETFer och annat som man kan ha. Du nämnde ju lite grann räntefonder. Räntan har ju fått lite av en comeback, har vi märkt i år. Så är det. är det. Men å andra sidan, eh, lite kontraintuitivt så är ju långa obligationer ner för räntan går ju upp, vilket man kanske så. inte alltid fattar. Men så är det när räntan går upp. Eh, väldigt sällan börsen faller och långa räntor faller. Men i år har det varit ett av de här få åren där båda fallit samtidigt. När långa räntor har stigit menar du? Exakt, exakt. Ja. Eh, men tror du att det kommer bli en revansch för eh, långa eh, obligationer? Men det är klart att, att, att helt plötsligt får man ränta på sina pengar igen och det är klart att, att olika former av räntesparande ploppar upp nu och blir alternativ. Eh, såklart. Sen så långt term ska man vara investerad på börsen. Så det, återigen, det beror ju liksom på vilken sparandehorisont, hur gammal man är och så vidare. Men, eh, men man ska ha en rätt hög aktieallokering så länge man är ganska ung. Eh, och Sen ska man liksom skifta det där mot mer och mer ränteplaceringar ju äldre man blir. Men vänt på det, man är 63 nu. Vad gör man? Du har liksom några år kvar till pensionen. Det lättaste är ju, lättast ju med liksom en ungdoms <laughs> aktier. Lugnt. Men du är 63, du har några år kvar. Alltså, är det liksom räntefonder man ska kika på då? Nej, men man ska ju ha en högre andel eh, cash eller ränteprodukter i sitt sparande när man är 63 när man är 40. For sure. For sure. Ja. Och då är det korta räntefonder eller långa räntefonder? Nej, men typ just nu, jag hade... Eh, hade jag rått en 63-åring så hade jag sagt att du ska ha korta räntepengar just nu för räntan kommer fortsätta upp ett, ett bra tag till och då kommer långa räntefonder fortsätta falla i värde. Den typen av eh, räntesparande kan man ägna så. Och när jag tittar på lite räntealternativ, vi har ju räntefonder, vi har ju eh, sparkonto nu där man kan spara eh, pengar på. Tycker du att vi har ett bra utbud på räntesidan nu eller vill du komplettera med någonting annat i framtiden? Nej, men Vi, vi, behöver, nog, vi behöver nog vässa till vad som finns på räntesidan eh, hos oss just nu. Eh, det tror jag. Eh, men vi springer ju i kappmarknaden precis som, som många andra eh, och vi är inte riktigt där. Eh, det är en, ett sånt område som vi ska förbättra. Alltså, vi är ju alla i det här huset. Vi är ju alla aktiemänniskor i grund och botten och pratar helst bolag och PE och den typen av saker. Så att det är jag ska inte säga att räntekompetensen är för grund men, men, men vi behöver springa lite mer på, på räntesidan. Absolut. Senare i Sparpodden. Små rådgivare runt om i landet får, får rådge folk utan att de egentligen är reglerade. Jag tycker att fri flytträtt är... liksom, Varför inte? Bara för att du har handlat kött på Ica får du aldrig någonsin gå in och handla kött på Konsum. Det, det känns ju jättekonstigt. Och nu har vi fått en till fråga som många har undrat över och det är, vad är fördelen med kortageklasser för en kund hos Nordnet. Ja, men man, man ska ju kunna välja en prisklass som passar ens beteende. Alltså handlar jag små poster så kanske eh, en kortageklass är, är mest optimal för mig. Är jag nybörjare så, så handlar jag gratis och sen betalar jag kanske en krona. Eh, handlar jag stora poster så är det bättre att betala punkter. Och, och därför så, så har vi infört olika courtageklasser för att du som kund ska kunna välja själv. Eh, och som konsekvens av det, om du ändrar ditt beteende så ska du också kunna byta courtageklass. Däremot så att, att man ska liksom det här är inte var någon jättefråga, men att man skulle kunna byta courtageklass hela tiden, då skulle folk bara liksom byta courtageklass fem, sex gånger om dagen. Det skulle bli otroligt svårt för oss att hålla reda på och då skulle man kunna arbitrera mellan courtageklasserna hela tiden. Eh, och jag tror inte man har velat ha ett sådant beteende utan kunden ska bete sig långsiktigt eh, och, och kunna optimera utifrån sitt eget, ja, hur man själva beter sig som kund helt enkelt. Okej, okay, så det är helt enkelt eh, så vi har bestämt för att det ska vara Oh. Ja, jag är inte delaktig liksom, i så operativa beslut ska jag säga. Men det skulle vara, det skulle vara min take på det hela. Ja, men jag gillar att du ändå svarar på den frågan. <laughs> eh, och Sen har vi eh, andra saker som eh, folk önskar, är, förutom nya marknader, nya grejer. Det är alltid nya produkter i form av någon ny fond som ska in. Och det ska vara, jag tror det var aktiespararna, direktavkastning B som var den senaste fonden som okay. folk verkligen ville ha in helt plötsligt och så vidare. Um, märker du av att uh, finns det finns no något problem att vi bara lägger till produkter hela tiden eller är ja, det bara det, positivt? Nej, det är klart att det, det är. Liksom, vad du sa, hur många ETFer har vi? 1500? Ja, Ja, äh, 3000 fonder och gud vet hur många aktier. aktier äh, och det är klart att det blir ju en djungel nästan av, av produkter och där behöver vi skapa mer och mer guidance-verktyg som man själv kan selektera. <hör> Och nu finns det ju ganska bra eh, selektionsverktyg, eh, men, men jag tror att ju mer produkter, ju mer komplex miljön blir, eh, desto viktigare att man kan guida kunderna och, och hjälpa dem att välja. <hör> eh, men med det sagt så är det ändå bra att ha ett brett utbud. Liksom, man går hellre in i en mataffär där det finns stort sortiment än man går in i en, en väldigt smal butik. Och när du säger att det kan vara bra att guida kunna guida folk och så, är det, tänker du att det är bättre filter eller bättre screeners eller temalistor? Eh, hur tänker du då? Ja, men, dels det, men, men också, jag skulle liksom, för att ta ett banalt exempel, jag vill titta på matföretag i världen. Då skulle jag gärna vilja ha ett filter som gav mig alla matföretag och sen P-tal, ja, så jag snabbt kan säga, ja men det här ser ditt portugisiska matbolag där på P9. Det här ser spännande ut, det vill jag titta mer på. Och Sen får man liksom själv forska, men den första screeningen är ju jättebra om man kan få hjälp med. Eh, som, som ett exempel. Och där så... Nu ja, sitter jag inte och lovar att, att det är det de jobbar med på produktutveckling, för det har jag faktiskt ingen aning om. Utan, men, men det skulle vara en sån grej, bättre screeners. Och det ser man ju att det finns alltid ett intresse av. Alltså man har gjort det på ett annat sätt nu som kanske inte alla önskar, men det finns ju väldigt många branschspecifika fonder eller ETFer. Vill du ha mat, aktier, så innehåller den här ETFen massa mataktier och så vidare. Men det du tänker är istället för att man men... bara ger dem en färdig korg, att de också ger en screener så att du snabbt själv kan välja bland dessa. Ja, exakt. Du kan välja utifrån bransch eller land. eller... ja Ja, land kan du välja redan idag, men utifrån bransch till exempel där man liksom korsar eh, och, och tar enskilda aktier istället för fonder. Och jag vill ta det här ett steg längre. Okay. Det vi ser mer och mer det är att förutom att man önskar lite olika saker och screenar grejer ifrån. Ta musik till exempel, så är Spotify väldigt duktiga på att förutom att du väljer din musik, att den också tipsar dig om att ja, eftersom du gillar den här typen av musik så kanske det här är intressant för dig. Eh, tror du det också är aktuellt för aktier eller börjar vi nå en gråzon av... Eh, att, eh, ja. och det där är ju svårt, eh, därför då börjar vi nå en gråzon av rådgivning och där vill vi ju inte hamna. Eh, det är ju för oss är det väldigt viktigt att det är kunden själv som fattar investeringsbeslutet. Vi rådger inte kunden. Eh, <clears throat> men det är klart att man kan säga att ja, du har handlat den här aktien och de här aktierna finns också som är samma typ. Nånstans där, men någonstans där börjar gränsen gå eh, och man får inte vara för nära gränsen helt enkelt. Och Det tycker jag är bland det mest spännande i den här branschen. Att det finns ju en omgång att det är inte bara positivt att bara liksom tipsa och guida. För gör man det för mycket, då börjar man nå rådgivningssidan. Just och gör man det för lite, då tappar man egentligen syftet. Eh, men tror du att om say, 20 år så kommer det vara mycket lättare för en investerare att hitta rätt typer av bolag jämfört med nu? Eller tror du vi kommer vara ungefär där vi är på grund av alla regleringar? Alltså problemet är ju att, att regleringshastigheten och regleringsglädjen hos, från reglerarna har varit alldeles för stor. Eh, och Det gör ju att det är ju egentligen liksom, det finns ju massor med produkter som är helt stängda för privatsparare, som bara de liksom absolut största kunderna, privatkunderna och institutionerna har tillgång till. Och det, där tycker jag, det har varit en rätt olycklig utveckling och jag har lite svårt att se att den slutar. Så att jag vet, jag, det digitala kommer naturligtvis vara våldsamt mycket mer avancerat än 20 år, men vad, vad reglerarna hittar på är svårt att svara på. Eh, så att det, det, blir nog, det blir nog lite bättre, men frågan är eh, var vi har landat någonstans. Och regleringen är... Eh, å andra sidan så får man ju också säga att det finns ju många eh, mindre seriösa aktörer i börsvärlden, och där är ju regleringarna som försöker stoppa dem. Och då tänker jag liksom pump and dump-schemes och så vidare. Eh, och Det kommer ju med sociala medier och annat. Brukar du, har du någon tanke kring just eh, den biten? Absolut. Jag, jag, jag tycker det är, är rätt märkligt att, att små rådgivare runt om i landet får, får rådge eh, folk eh, om investeringar utan att de egentligen är reglerade. Och det är egentligen det träsket man skulle behöva rensa upp i. Jag, jag tror att liksom att, att eh, gräva ner sig i SE-bankens bruttosoliditet spelar inte så stor roll för det finansiella systemet. Jag tycker det är långt mycket värre med aktörer som Allra och så vidare som, som fick härja fritt. Eh, och jag, jag tycker att det är förvånande att, att inte, eh, man inte har varit på den typen av aktörer mer. Eh, till exempel, de, de liksom, jag, kan ta, eh, jag tänker på små rådgivningslådor runt om som, som liksom ringer in kunderna, telemarketing sales, som liksom stoppar in kunderna i helt fel typ av exponering. Och vad kan Nordnet göra åt det? För det känns ändå inte som om det är en helt främmande värld för oss att kunna eh, ja, få in kunder, att de ska välja sin egen sparing och lära sig vad det är de eh, telefonförsäljare faktiskt marknadsför? Ja, nej, men jag, jag tror att det är, så, är det, som, det är väldigt viktigt att kunden förstår. När kunden kommer hit så väljer han själv och vi, vi är transparenta och vi, ska, vi har liksom rätt prissatta produkter, schysst prissatta produkter. Och du blir aldrig lurad som kund. Och sen är liksom nästa steg är utbildningsfasen. Det är därför du är här, bland annat. Eh, och det är ju superviktigt super att kunderna liksom kan hitta filmer på Youtube och kan hitta Eh, på TikTok och på andra kanaler, liksom, där de lär sig pö om pö, väcker intresset och de förstår hur de ska placera sina pengar. Eh, så att man gör det på ett, på ett bra sätt. Du vet ju själv hur enormt viktigt det är att du köper prisvärda produkter och liksom tar en indexfond eller tar en, en, en aktivt förvaltad fond. Om den kostar 1 per år, så det är väl fint, Men om den kostar 4-5 det är inte fint Nej, men det är lite också det som jag är mig glad att de frågade om courtageklassen och allt möjligt. De är väldigt på och noggranna på oss för att det innebär ju någonstans också att de faktiskt är medvetna. Så om telefonförsäljaren ringer dem och ska pusha en pensionslösning eller en fondlösning för dem som... så har man ju följt frågor på vad det är de tänker stoppa in det i. Absolut, absolut. Och det är ju superviktigt att, att kunderna lär sig det. Och för några år sedan så var det en ganska stor förändring i form av PPM. Mm. Där man ville få bort oseriösa aktörer och så satte man en ganska hög tröskel på vilka fonder som fick finnas på PPM. Och jättemånga försvann där. Tyckte du den reformen blev bra för att de motverkade just den biten av oseriösa aktörer? Eller slog det för hårt på fondmarknaden att det var för många fonder som försvann? Nej, jag, i grunden tyckte jag den var bra. Jag tyckte den kom lite för sent. Eh... Det var ett givet, tror jag, för alla aktörer vilka som, inte var, vilka som är seriösa och vilka som inte var seriösa. Så att jag, tycker det var, jag tycker det var bra. Eh, sen tycker jag att liksom nästa steg i PPM är lite knasigt. Eh, jag tycker nu har, man liksom, nu har man ju rensat bort alla de här aktörerna och så vill man bara fortsätta driva på för att egentligen eh, vill man inte ha kvar PPM. Man, vill inte ha kvar, liksom, man, man förstatligar hela upphandlingen igen. Jag gillar ju att kunderna kan välja fritt och tycker det är bra. Och nu har man ju skapat massa förutsättningar för att det bara ska vara seriösa aktörer på PPM. Så att nu funkar det. Jag förstår inte varför man ska liksom driva det här ett steg vidare, men så är det ju ofta att någonting har förfulats och förfelats. Ingen gjorde någonting åt saken och så gick det för långt och då slår man till för hårt. Men det man gjorde var kanon. Jag tycker det var toppen. Någon enstaka fond hamnade i klämmen. men så blir det ju alltid. Men på det hela var det jättebra och jag, tycker, jag kan inte förstå att man inte liksom stannar till, utvärderar det här och säger okej. Okay, vad är kundvärdet? Vad är kundnyttan? Har vi uppnått det? Och mitt svar är väl ja, det har man väl gjort nu ungefär. Det finns ingen anledning att ta det ett steg vidare. Och, så du är nöjd med ppm Du är bara orolig att det ska bli ännu hårdare regleringar? Eller att det kommer bort. det ju bli. De ska göra ett upphandlat fondtorg. Det är ju liksom nästa steg. Om man då pratar om pension generellt, då, för det är ju någonting som, är, som jag som utbildar har och kommer försöka göra. Att utbilda unga, att börja spara själva, för man vet inte hur pensionerna blir när de själva är i pensionsåldern. Men det är ju samtidigt precis då man är som mest ointresserad av pension, för det ligger så långt fram. Tror du att det här, menar, att man kommer behöva ha ett konto på ett Nordnet och spara själv för att kunna få ett drägligt liv som pension om man är ja, men i min ålder. Ja, absolut. Men det är bara att titta på om du är pensionär ute i landet. Och, och, det, du har varit ett gift par och hon har varit hemma och så blir, blir hon änka, mannen går bort, det är han som har haft tjänstepensionen. Då, då, vad har du att leva på? Kanske 12 000 kronor efter skatt? Eh, liksom, idag? Det är inte superfett och så drar elräkningen upp och så helt plötsligt är den på 3000 kronor. Eh, så att svaret är ja, de som är pensionärer idag borde nog ha, ha haft ett konto hos oss. Eh, och absolut, jag tror det är superviktigt att man tar ansvar för sin egen ålderdom. Men vi lever ju i ett samhälle där vi alla har blivit fostrade i att det är lugnt, staten tar hand om oss. Men det gör den ju inte. Och du tror det kommer bli värre framöver? Eh, än vad det är idag. Ja. Nej, men det kommer inte bli bättre i alla fall. Uh, inte, om man vill ha liksom, inte om du vill ligga kvar på samma nivå som du ligger idag. Då måste du nog ge upp en del konsumtion idag för att kunna konsumera imorgon. Men det är jättesvårt att prata pension. Pens pens jag vet inte exakt, hur gammal är du? Uh, jag är 27. Uh. Att prata pension med en 27-åring, det är liksom... <laughs> du ser ju hur de nickar till direkt. Uh, de kan nog vara med på att spara, men jag tror att Problemet är att vi pratar gärna om och så när du går i pension när du är 65. Det är så långt bort så att det är liksom en väldigt få 27-åringar kan relatera till det. ens. Jag tror Vi behöver liksom korta ner tidsperspektivet för dem. Och det leder mig utsökt in på vad du själv tror är nyckeln för att få folk att pensionsspara och att pensionsspara i seriösa aktörer där man faktiskt har koll på att det är en rimlig avgift. Ja. Ja, men dels handlar det om att sprida ordet att, att vi finns eh, och såna som vi finns, eh, så att folk vet och förstår det. Eh, sen handlar det om att man ska vara en trovärdig aktör. Alltså, det tror jag är en av våra fördelar kontra många av startups. Sen folk Vi har funnits här sedan 1996 eh, och det är ju liksom också viktigt att anledningen till att vi också tjänar pengar, varför, varför är det viktigt för kunden? Jo, därför det skapar stabilitet över långa cykler för kunden, vilket också är superviktigt när vi pratar pension. Men sen tror jag att det handlar om att, att, att folk får liksom närhet till pensionspengarna. Problemet, om man jämför Sverige med Danmark, så är är bara ett exempel. Så I Sverige så är det arbetsgivaren som sparar din tjänstepension, vilket leder till att de pengarna ligger rätt långt ifrån dig och ditt hjärta. I Danmark så gör du ett, en avsättning av dina egna pe pengar och sen så drar du av det på skatten. Så att Det blir liksom du som fattar beslutet och det är du som investerar dina pengar. Och Då blir det väldigt mycket lättare. Det är ju en stor fördel som Nordnet har, att om du pensionssparar här så kan du köpa de aktier du vill, och du kan köpa de fonder du vill och på det sättet skapa större närhet till, till ditt sparande. För jag tror att du måste känna det där. Jag tror att folk gillar att äga aktier i, äh, ja, vad jag, Hemköp till äh, Så går man dit och handlar, eller, eller H&M och så köper man kläder på H&M. Det skapar en närhet till ditt sparande som, är, som jag tror folk uppskattar. Nej, absolut den biten att eh, man gillar ju att konsumera där man investerat. Den, ja. den jag, jag, jag investerade i en indonesisk nudeltillverkare så köpte jag <skratt> <Okay>. <skratt> 100 paket eh, av de nudlarna och sen köpte jag en tillbär på 100 paket. Eh, jag var i Indonesien ganska nyligen i somras och kunde berätta timtal eh, över in, om Indofoods tillverkare. De här, eh. Jag kommer att min guide liksom så här... Bara, It's very good that you know about this, but why do you know this? <laughs> Men eh, nej, stolt var jag. Stolt var jag. Eh, så att, absolut, att kunna äga aktier direkt är ju en så, skapar ju betydligt mer närhet och förståelse för vad det är man faktiskt har gjort. Snarare än en telefonförsäljare som plockat på dig en fond du inte har koll på vad den innehåller eller vad den kostar som har någon konstig förkortning och du vet inte ens vad det är och så blir du av med dina sparpengar. Det är ju liksom helt vansinne. Du nämnde ju Allra, till exempel. Det var ju en stor skandal där. Men om du är ärlig och tittar, som det ser ut nu finns det, några, finns det större oseriösa, oseriösa aktörer där ute som du tycker är sådär? Du behöver inte namnge dem. Eller fick vi dem efter Allra? Nej, alltså vad det gäller PPM så tror jag man lyckas rensa ut det. Men vad som fortfarande finns är oberoende finansiella rådgivare ute i landet, som, som mer eller mindre, eller i landet, i Sverige överhuvudtaget, eh, som mer eller mindre lever på, på någon form av återkoppling eller kickback. Eller, eh, jag vet inte exakt hur de har hanterat det där, men de finns ju kvar. Eh, och där De styrs mer av att, eh, hur mycket pengar de får tillbaka än, än, än placeringen. Sen tycker jag att man ska ta ett nappatag i försäkringsmarknaden och liksom, eh, titta på hela kickback-strukturen där. Berätta, vad är det med försäkringsbranschen som du vill ändra? När man säljer eh, tjänstepensioner idag så, så har vi ju eh, återbetalningar från tjänstepensionsleverantörerna på mellan 2 och 6 procent och det skapar ett incitament att stoppa in kunderna i dyra lösningar. Eh, och jag, tror, jag tror att det, det, är, som, det är väldigt centralt att, att, det, att man är så transparent som möjligt eh, och att man tar så lite betalt som möjligt. Men ändå tjäna pengar. Det är otroligt viktigt att banker och försäkringsbolag fortsätter tjäna pengar så att de faktiskt överlever över cyklerna. Och hur, vad kan konsumenter göra, eller konsumenter, spararna göra för att se till att det är en rimlig prissättning? Hur vet man det? Om jag är helt ärlig, vad är egentligen en rimlig prissättning för de här försäkringarna? Jag har ingen aning. Det är svårt att veta. Ja, det är svårt att veta, men, men eh, man kan ju bara konstatera att liksom, så fort man betalar under 1 per år så är det nog rimligt. Eh, det, är så, det blir så svårt att lägga sig i exakt vad folk väljer. Men så fort man betalar mer än 1 per år, oavsett på vilken termin man betalar det, så betalar man nog för mycket. Eh, det kan man nog ha som en hyfsat enkel tumregel. 1 %-regeln? Ska vi kalla den för det? Ja, vi kallar den för 1 %-regeln. Sen tror jag att man ska välja aktörer som man litar på och inte ta för mycket betalt. Eh, Nordnet. Eh, vi har en konkurrent också, utan att nämna deras namn, eh, men, men de har ju samma mission som vi har. Eh, och väljer man en av de här aktörerna, då vet man att man kommer att ha liksom, så bra prissatta produkter som man kan få. Sen finns det ju alltid på marginalen någon aktör som kanske erbjuder någon liten nischprodukt snäppet billigare, men du betalar inte liksom, genom näsan i alla fall. Då vill jag tillbaka till pensioner. För det har ju varit en grej vi i Norden har drivit på med flytträtten och så. Mm. Även om det har gått mm. någorlunda vägen så är det fortfarande ganska krångligt. Eller det är inte gratis att flytta alltid. <hör> Nej, men det är inte jättedyrt längre. Nej. Det är det faktiskt inte. Nej, okay. Men eh, vad kan vi, vi bli bättre på där? Och där, ska jag bara säga, jag har fått höra att det är bättre i Danmark. Ja, därför att i Danmark så, kan, så fort du byter arbetsgivare så kan du flytta din pension, eh, så då är den upplåst. Eh, och det, jag, tror det, jag tror inte att det kostar någonting i Danmark att göra det heller. Eh, och sen väljer väldigt många att så här, flytta med sin pension in till sin nya arbetsgivares pensionslösning. Eh, lösning. Men inte alltid, eh, utan ibland väljer de någon annan. Eh, så att man har, man lever mycket närmare sin pension. Man har den mycket närmare kroppen i Danmark än vad vi har i Sverige. Det, det, så att där i Danmark, på det sättet är de, är de bättre än vad vi är i Sverige. Och Hade du velat ha en mer lättrörlig pension här i Sverige också? Men absolut. Jag, jag tycker fri flytträtt är liksom varför inte? Bara för att du har handlat kött på Ica för du har aldrig någonsin gå in och handla kött på Konsum. Det, det känns ju <laughs> jättekonstigt. Så att, ja, jag tycker det ska vara helt fri fly flytträtt. Vi har ju det på alla försäkringar tecknade långt bakåt i tiden. Folk kan flytta vilken dag som helst, vilket är helt rimligt. Så det är inte alltid man ska flytta. Eh, alltså, flyttret, fri flytträtt ja, men det är inte givet att du alltid ska flytta. Om du är nära pension och har dina pengar i en i en ömsesidig, bra lösning så det är det inte alls säkert att du ska flytta till oss eller till någon annan, utan då ska du nog rimligen vara kvar. Så att det, det, det är inte givet att det alltid är rätt att flytta. Men en, är det lättare att flytta så brukar man säga att då är det öppnar det för mer konkurrens äh, om äh, kunderna. Å andra sidan i andra vågskålen så säger några aktörer att amen, då öppnar man upp för oseriösa aktörer. Om det är lätt att flytta så kan de försöka nappa åt sig där. Hur ser du på den balansgången mellan ja, att utmana och konkurrera om kunderna versus att det kan släppa in oseriösa aktörer? Ja, och sen finns det ju utan att... aktör är ja, men du kan ju också få ett, ett incitament att börja flytta runt pengarna så att du byter. Liksom, du har rådgivare som, som flyttar, flyttar runt kunden 15 gånger. Jag har inte sett det, men, men liksom, man skulle kunna tänka sig det och det vill man ju inte heller ha. Så att, jag, jag säger det, det är inte alltid givet att man ska flytta eh, och har man precis flyttat, då ska man nog vara väldigt tveksam till att flytta igen. Eh, Helt enkelt. Det eh, var pensionerna och sen så har vi det man sparar privat. Om du då träffar folk. Eh, ja, säg att det inte är någon som är så intresserad av att investera i aktier och sånt, men blir nyfiken mm. och du pratar om det och så ska, ska du pitcha in varför man ska flytta till ja, Nordnet från att bara ha sparat hos sin bank. Vad skulle du lyfta fram för främsta argument för att komma till Nordnet? Ja, det är transparensen och prissättningen på produkterna. Och mitt, mitt råd brukar vara att öppna ett ISK-konto eller en kapitalförsäkring. Använd investeringsbarometern, eh, för den ger en, en, liksom, en bra fingervisning av hur du ska komponera ihop din portfölj. Och sen månadsspara. Det, det är tråkigt, men det är det, liksom det grumaste receptet för att skapa en bra trygghet. Det är ju att månadsspara och göra det vått och torrt och fortsätta även när det känns motigt. Tom, det har varit superkul att ha dig här, men jag måste runda av nu. Eh, så tack för att du var här. Stort tack själv, Ara. Och Du kommer säkert komma tillbaka i framtiden. Vi i Sparpodden säger tack för denna gång. Missa inte oss nästa vecka. Då kommer Ilja Battland till oss. Ses då! Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och Dessutom, vill du se mer så har vi fler videor här borta. Klicka!